Idag är det midsommarafton. Idag är det midsommarafton. Jajamän. Och vi har tänkt att ni ska få hänga med oss. Och för våra utländska tittare så kan den här dagen vara lite speciell och annorlunda. Men våra tittare i Sverige vet precis vad det handlar om. Och Harry, vad gör du för små ljud? Jag tror att han håller med. Ja, midsommarljud. Men vad ska vi börja med att göra, Alma? Plocka blommor. Exakt. Haka på. Ögontröst. Nu gör jag blomsterkransar till barnen av blommorna som Alma plockade. Det ska bli något sånt här. Åh, vad fin. Vad är det som händer nu? Nu ska vi ha midsommarlunch. Vad då för lunch? Det blir alltså sill med potatis och ägg och massa andra goda saker. Och vart är Alma och Harry? De ligger och sover. Jätteskönt. Men vi har ju... Skalfot kanske till äggen. Men det känns som... Är det någon som vill ha lite sallad? Här är den yngsta gästen. Hej! Ja. Det borde väl kanske trevligt. Anna champagneskivor. Typiskt silltallrik. God morgon, Alma. God morgon. Varför ser du det? Nej, men nu har du vaknat. Fast då ska du inte säga god morgon. God middag. För du har ju varit vaken idag. Han gillar det där bladet. Kan inte du berätta varför vi firar midsommar? Alltså, det är en urgammal tradition. Och det hade att göra med att man vill liksom försöka bättra på skörden och liksom be till, jag vet inte, vädergudarna om bättre skörd. Så att den midsommarstången som vi kommer dansa runt, den är en fallos som är vänd ner i jorden just för att man ska befrukta marken och få bättre skörd. Karusellen som ska gå till kvällen. 10 för de stora och 5 för de små. Skynda på, skynda på, för nu ska karusellen gå. Små grodorna är lustiga att se. Ej öron, ej svansar hava du. Ej öron, ej svansar hava du. Koa, kaka, vad gör du? Vad ska du göra med dem då? Jag drömmer om den jag ska gifta mig med. Vad ska du göra med blommorna då för att du ska kunna drömma? Lägga dem under kudden. Jag hade 5. Bra! Jag har 6 nu. Jag känner att jag har
Får jag komma förbi? Oj. Och så sen, det är så gud vad vi skrattar. Har du trevligt? Jag hade ju ringt där först då. Eller först var det ju... Ja, din, du, den är där bak. Vi har alla våra kransar där. Här. Nej, det vill jag inte ha längre. Nej, jag tog också av min krans för att det som händer är att det börjar klia i håret. Ja. Säger du som inte haft någon. Nu har vi varit på drink. Jag lånat barnen några gånger. Så ska vi byta kläder och grilla. Det är riktigt bra glöd, det ser man. Det kommer komma fort här. Johanna, behöver du specialeffekter så ring mig. Ja. Jag har gjort så jävla mycket skit. Jag spelar med ett lugn. Hej Almis! Hur är det? Gå och titta på stjärnrök som flyter upp i himlen. Har du bytt kläder nu? Ja. Och vad ska vi göra nu då? Nu ska vi grilla lite mat så blir det jordgubbstårta till efterrätt. Och här har vi mormor. Farmor. Morfar. Morfar. Marinerat kött. På spett. Delicious. Äter ni redan efterrätt? Mm. Ja, men vi har redan ätit. Har ni? Mm. Och ni ät tårta och de vuxna äter kött. Och bebis. Nej, men vad fint. Vad hette ditt barn? Skål! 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 Klockan är 10:30. Ja. Det... Och vi ska lägga oss. Det är fortfarande ljust. Ja. Är det här årets ljusaste dag eller? Nej, det var någon dag sedan tror jag. Okej, okay. För någon dag sedan var årets ljusaste dag. Man blir lite förvirrad. Stoft, well, stoft. Vad är det du säger? Jag räknar ju. Okej, okay. Men hörni, tyck gärna till om videon. Ja, tumme upp, tumme ner, kommentera, rekommendera, prenumerera. Det här rekommendera är lustigt. Memorera, precis. Okej. Okay. Hej då!